På fredagskvällarna sedan ett par år tillbaka bjuder Tilde dom Paula Ebby in några av landets största stjärnor till sin soffa på Junibacken i Stockholm. Där blandas ämnen högt och lågt och tittarna får också i varje avsnitt njuta av ett musikaliskt framträdande. Under fredagsprogrammet program tog Monica Mackton till hennes nya låt 80s och gav gästerna på plats och tittarna hemma gåshud med sin fantastiska röst. Men det var inte bara Monica som gjorde succé enligt tittarna. Under flera veckor har tittarna riktat hårt kritik mot huvudpersonen i talkshowen, Tilde Dom Paula Eby. Och det finns särskilt en sak som de stört sig på när det gäller beteendet mellan Tilde och hennes gäster. Många tittare har påpekat att programledaren och gästerna pratar alldeles för mycket i munnen på varandra och att det är störande att se och lyssna på. Lite synd att de pratar i munnen på varandra hela tiden, skrev en person på nöjeslivets Facebook-sida förra veckan. Mycket trevligt program med trevliga gäster. Men en sak gillar jag inte att till det pratar så fort och i munnen på gästerna, låt gästerna tala till punkt och knip igen till det och håll tyst, skrev en annan. Blev som vi trodde när vi slog på kanalen, mot slutet. En massa käbbel tyvärr, varför prata så i munnen på varandra, skrev en tredje. Men nu tycks vändningen alltså ha kommit. Efter fredagens program som bland annat gästades av nämnda Monica Mac och Kristina Skolin, tycker tittarna att Tilde gjorde sitt bästa program någonsin. Mindre prat i munnen och lättare att hänga med, tycker tittarna. Ikväll var det riktigt trevligt. Bra dialoger, skriver en person på Nöjeslivets Facebook-sida. Riktigt bra program, tack Tilde, skriver en annan. Tack Tilde, bästa avsnittet hittills. Inte flamsigt och rörigt som de tidigare avsnitten, skriver en tredje. I kväll var det bra, förra veckan var inte det då pratade alla i mun på varandra, skriver en fjärde. Bästa någonsin, tack till det.